Det görs. Ska du filma lite eller? Nej, det är jag. Det här är en 7 kilo. Mitt livsstand. Och dra åt helvete! Kom, kom närmare. Inte missa. Åh, han knappt i hovet! Jävlar anamma! Ja, det är 7. Det är frågan om det räcker. Fy fan vad gött! Äntligen! Nu får det bli lite blött och blodigt. Och dra åt helvete, varför kan inte jag få tag i den? Fan! Ursäkta svordomarna, men största gös någonsin. Vad fan väger den där jävla? I båten. Vi återkommer när vi har tråcklat ur den. Då ska vi se. Den där jävla madminna. Vi fiskar nog troligtvis aldrig mer med något. Jag får backa, jag får inte med gösen. Nej, jag kan backa ju också. Vilken jävla as. Oj, oj, oj. Dagen började bra. Klockan är 10:55. Släppte ner pelagiskt. Klippte direkt. Pausa. Det var inte så tråkigt. Nej, grattis. Släpp tillbaka den nu så jag får fiska lite. Skaki. Jag glömde mätan, men det skiter vi. Jag ska ändå inte anmäla någonstans. Snart kommer björn bli blött. Ja, det är biffigt. Ja, fy fan vad det måste ha varit bra hugg. Nej, nu får du dra. Provat det förut. Jag knäpper dem på huvudet. Så ja. Ja, ska se. Björn, han är inte Thomas dag idag. Jag tror Thomas ska byta färg. Fast jag ska inte byta... Roblen, trea kanske? Tjus i trea. Och vad har han i munnen? Annars. En mödminne. Och så här glad är björn. Ja. Nu. Här låg jag. Här kom fisken. Köttade igenom stimmet. Där. Så hade bit. Och så kom det en sån här. Och det är här återigen... Nej, sanslös jigg det där. Det här är jiggarnas jigg. Min vänster arm är bokad för en madmin.